vaccinet kom till Europas länder. Miljoner av sprutor runt på bär. Hoppas att vi alla tar oss igenom det här. Du kan känna trygghet för dig och din familj om du lyssnar noga när andra säger till. Håll dig på avstånd vid minsta symptom, även om ditt yrke är socionom. Vi hoppas att trenden förblir positiv. Vi lyssnar på Anders och hans direktur. Anders, jag vill ha en säker jul. Räkna med. Tvätta dina händer, dina händer, dina händer. Och om det behövs, andras händer.